Det är en reaktion mellan karboxylsyror och kaliumpermanganat. I reagensröran är det förtynnat kaliumpermanganat och det tillsätts 4 karboxylsyror som är förtynnat till cirka 30%. Det är mursyre, ediksyre, propansyre och citronsyre. I den räckefölj från vänster mot höger. Röran är märkad med bokstaven till förbokstaven till syra. Vi ser att i röret till vänster så sker det en reaktion. Det är där mursyra är. Reagensröran ska sättas på kokande vannbad. Tillsättas från vannkokare här. Så att det däcker väska i röran. Här ser vi att mursyra blir brun och samtidigt så sker det både något i röret med citronsyra och röret med propansyra. I citronsyreröret så ser du att det blir väldigt lyst på toppen. Så går det över i brunt i en sån grej i mitten där och så blir det rött på bunn. Så börjar det bli helt färglöst i toppen. I röret med propansyra så går färgen över mot brunt. Och nu ökar hastigheten och du ser att citronsyra blir fargelös först. Fargen blir svagare i röret med mursyra. Och det börjar också bli mer rödbrun farge i röret med ediksyra. Men i röret med propansyra så är det nu blivit brunt. Så efter en stund så försvinner fargen helt också i röret med mursyra. Till vänster. Efter det så sker det inte så väldigt mycket ändringar. Jag har låtit det här gå också över längre tid. Hela det här försöket tog cirka 6 minuter. Det tog cirka 4 minuter fram till färgen försvann i mörsyra. Frågan blir då, hur kan man förklara det man observerar i det här försöket? Tack för uppmärksamheten.